stundtals på. Jag vet inte, du förstår vad jag menar, liksom såna här. Men det är där jag tänker också att det jag håller med om, för det är lite grann, man kan känna ett sånt feeling i låten, i gunget, att det är lite Fender Twang. Jag började med att åka runt till fastighetsmäklarna i stan och fråga om de hade någon lokal som skulle passa för musikstudioverksamhet. Men det var väl mest lokaler i gatuplanet som fanns. Alltså butikslokaler med skyltfönster, och det går ju inte. Så då provade jag att annonsera. Och då fick jag en hel del svar. Det var garage, hobbyrum som aldrig användes, vindsutrymmen som man kunde bygga om, ja, och så vidare. Det var inte något man direkt tände till på i alla fall. Men när det hade gått några dagar så fick jag ett samtal från Stornäset på Alnö. Kom ut och titta, här finns det lokaler som kan passa, sa de. Så jag får ut och titta och har blivit kvar här sedan dess. Ekar ut. Ser inte att komma. Hösten 2005 satt bygget igång, och det fanns ju en hel del att göra, både riva och bygga upp igen. Och måla ska man inte tala om. Drömde man något så var det att måla färg. Och någon gång i mitten av 2006 var det så pass klart att verksamheten kunde börja så smått. Det räcker sån där kanske. Och verserna behöver inte heller ha kanske. Nej. Studio Ladans verksamhet i huvudsak är inspelning i studio och i livesammanhang, med både ljud och bild om man så vill. Och jag riktar mig inte till någon speciell stil eller musikkategori, utan allt är lika spännande. Vänta. Nu försvann det där ljusa. Ja. Jag hör det här. För. Ja, den är helt. Ja. För jag tror det är viktigt att hålla på med olika typer av musik. Dels för att utmana sig själv med något nytt, och dels för att hålla kreativiteten igång. Och så tror jag det är stimulerande att variera emellanåt. För det blir också roligare att gå till jobbet då. Det jag gillar mest, det är när jag är med i hela processen från ax till limpa. Att skapa något tillsammans med artisten eller gruppen, bolla idéer, hitta rätt sound och framförallt jobba med arrangemanget. Det är riktigt kul. Men det går, det kan ju faktiskt något annat instrument också göra i och för sig. Fast jag tycker det är fint. Men kör du där först då? Ja, jag kommer det. Då lägger vi det på en refräng, då har vi det. Då går ju, då är det bara att kopiera. Hur bra som helst! Fan vad bra det låter! Som jag brukar säga, allt från gammal till hårdrock.